Dels handlar det om de små sakerna, hur man kan förändra beteendet hos konsumenter, till exempel och styra deras köpbeteenden. Men det handlar också om att kunna jobba med stora förändringar på bolaget och företaget där man arbetar med. Så det går från det stora till det lilla. Vi kommer att titta på en del modeller och processer som man kan arbeta med både online men också organisatoriskt. Men framförallt så hoppas jag att inställningen till frågan och omfattningen av vad som måste göras ökar och en förståelse för hur man ska hantera det. Så jag har jobbat mycket med designprocesser och innovation, både inom form naturligtvis och konceptutveckling, men också inom affärsutveckling. Och jag tror på innovation just som en kraft för att skapa förändring.